Hjärtligt välkomna till mötet mellan Timrå och Almtuna. Det här ska bli mycket intressant och här blir en avblåsning direkt. Almtuna kan försöka vända. Nu kommer Mårtensson. Ja, med lite flyt går den passningen fram till Granlund. Och in där är Mårtensson och här ett jätteläge 1-0. Och det är Liljendahl som gör det. Helt ologiskt, men det spelar ingen roll. 1-0 för Almtuna. Så finns Harlestam på backposition. Mårtensson finns med i spelet här. Pucken är inne framför mål. Han har problem där. Brattström och det är mål. Och det är Liljendahl som gör powerplay-mål. Och det är 2-0 för Almtuna. Timrå är så chockade just nu så de vet inte vad som händer. För det är 2-0 för gästerna. Ja, det finns ju gott om tid att reparera det här. Och det är Jeremy Boy som börjar med att reducera. 13-0-1. Jeremy Boys. Ja, samma kedja inne. Och nu retur i mål. Och där sätter han Hartman. Han tar revansch på sig själv och gör 2-2. Tidig utdelning för Timrå. Bra spelat av Lander. Det är nästan som det är 5-4 spel här. Och där är det mål! Och det är Emil Berglund som sätter dit den där. Oj, vad elegant spelat. Lagkapten gör mål. Och Albin Karlsson får en ny möjlighet. Pucken in framför. Här är det mål! Berglund gör det. Emil Berglund gör 4-2 för Timrå. Vill här i offensiv zon känns det som. Det är spel 5-5 här och här kommer nästa mål. Lundin. Albin Lundin gör mål på sin gamla klubb. Tar sin egen retur. Fakt får ner den djupt. Kalosell och där är det mål. Mattias Johansson är med i anfallet och får också avsluta upp i krysset. Aronsson är skott redo, men den pucken går via. En spelare till Albin Lundin som kan gå för 6-3. Han gör det! Han gör det precis när klockan tickar ner till noll. Och det är 6-3. Arlestad. Arlestam igen. Mårtensson och Harlestam gör mål. Och det är match igen. 4-6. Nu då för Timrå. Nu då. Dahlén passar. Och i mål. Här avgörs det troligtvis. Albin Lundin får sätta dit den. Han gör mål även i den här perioden. Nya möjligheter. Eliasson klarar det. Det där läget som var för Nesin. Och nu kommer Ragnarsson. Och det är ett tungt skott som sitter. Jakob Ragnarsson. Seger för Timrå mot Almtuna. I ett riktigt målkalas. Vi gratulerar hemmalaget.